Hej och varmt välkomna till ett samtal om akvarell med mig, Hanna och Alexandra och vår gäst idag, Kristina Dunér, som är en otroligt kreativ, uppfinningsrik akvarellkonstnär och flermediakonstnär dessutom utöver det. Och vi kommer att prata om just kreativitet, inspiration och om hur hon får in all den här produktiviteten i sitt ganska så fulla liv. Så vi är så glada att ha dig här idag, Kristina. Tack så hemskt mycket för att ni vill ha mig här. Jag blev jätteglad. Jag tänkte tanken samma morgon som jag fick meddelandet från dig. Att jäklar, det där hade varit kul att vara med på. Så jag tänkte att det måste finnas någon utanför. Universum. Kanske, ja. Som på något vis konspirerar lite grann. Bra kontakt. Och det roliga var att jag och Alexandra hade också precis samma dag så sa jag så här: jag har tänkt Kristina Dunér. Och Alexandra, jag har också tänkt Kristina Dunér. Så det var verkligen nu skulle det hända. Mm-hmm. Så var det. Precis. Ja. Och nu hände det äntligen. Yes. Och jag kommer öppna med min vanliga fråga. Hur kom det sig att du började måla just akvarell? Egentligen så tänkte jag att jag skulle köpa en massa lera och så skulle jag bli keramiker. Och jag gick och drog på den där tanken i många år. Jag har lekt lite grann med tanken förut. Men så insåg jag ju att vad lortigt det blir och vad mycket plats jag kommer att behöva ha till det här. Visst, jag har ett stort hus, jag har plats. Men sen också alla de här ugnarna som drar mycket el. Och så vidare. Men så var jag sjuk en dag. Och så ringde jag till min man. Var lite så här oinspirerad. Hade ingenting att göra. Och lite för sjuk för att gå till jobbet. Men inte tillräckligt sjuk för att sitta still. Och sa, snälla, kan du köpa akvarellpapper till mig? Och så kanske... akvarellpapper och maskeringsvätska, sa jag. Då kände jag, men jag ska testa det här igen. Jag har gjort det när jag var tonåring, så målade jag akvarell lite grann då. I väldigt liten skala och väldigt frustrerad var jag. Så att han blev ju eld och lågor. För han har ju sett mina teckningar, han har sett mina målningar sedan tidigare. Han bara, ja, äntligen! Ja! Så att det blev faktiskt så att han köpte hem akvarellpapper från typ Panduro. Och jag hade mina Winsor Newton-färger kvar. Och de funkade ju fortfarande. Och jag bara blöt upp dem. Så att det blev så. Det blev lite så här. På ett, jag bara gled in på det. Och så var det väl tanken också att. Anledningen till att jag slutade måla akvarell. Var ju för att det var så förbaskat svårt. För jag har målat olja. Innan. Och tyckte att det här akvarellen. Åh, så frustrerande. Det är tvärtom. Och det var lite där i den utmaningen som jag faktiskt fastnade i det här. Till man, nu kör vi. Ska vi prova. Så att egentligen är det på det. Och sen såg man ju alla de här fantastiska konstnärerna på Instagram såklart. Där man gillade någon liten bild och algoritmen kände av vad jag gillade. Och så hamnade jag liksom, fick mer sånt i flödet. Så att det var väl lite... Man blev inspirerad av andra och sen insåg att man fasen, nu är det dags. Ta tag i det här nu, barnen börjar bli stora, jag har tid. Så blev det. Och jag kämpar fortfarande med akvarellen, för den är faktiskt jättesvår, tycker jag. Det är många som säger det, att det är därför de fortsätter. Att de säger, ja men jag har ju så bra kontroll om jag väljer ett annat medium. Så var det då utmaningen och spänningen och det som gör att man vill prova igen och att man aldrig tröttnar? Så det kanske också är det som liksom kickar igång dig, tror du det? Ja, jo men det är ju det. Och sen det här att när det inte går bra så går man därifrån så man är jättefrustrerad och så tänker man, men jag ska klara det här. Alltså det ska gå, andra kan klara det, jag har ju klarat det förr. Men, alltså man... Och när man faktiskt övar upp sitt lilla muskelminne i fingrarna och så lilla minnet där uppe också att i vilken ordning man ska göra saker, vilket vatten och allt sånt där. När det liksom sitter, när det bara fästa sig lite grann i så här som man inte måste tänka hela tiden utan det bara finns där. Det är då det blir så himla roligt för det är då man verkligen kan skapa fina saker.
Så att, ja, nej men det, och sen blir det ju ofta när den utmanar ju inte bara, utan den också, den erbjuder, det händer ju saker. Jag tänker, du Alexandra, du är ju en sån här liten kemist när det kommer till akvareller och så. Hur de reagerar på olika sätt. Som inte jag har en blekaste aning om. Jag köper en färg för att jag, nu testar vi den. Och sen skiter jag fullständigt i det där kemiska. Men det blir en sån trevlig överraskning när det sker. Ja. När det granulerar. Eller när det, ja. Jätteroligt. Vill du berätta lite mer om hur din resa har varit i akvarellvärlden de här senaste åren? Och vad har motiverat dig att satsa så mycket på måleriet? Jag tycker ju att det som har motiverat mig väldigt mycket, det är ju faktiskt den responsen man har fått från första början. Det var bara några dagar efter jag hade börjat publicera, så drog det iväg med många följare, vilket betyder att någon tycker att det är intressant det jag gör på Instagram och så, och kompisar och släktingar och sånt. Många visste ju redan att jag skapade, men nu vågade jag faktiskt dela med mig. Trots att jag delade med mig av all process, även det dåliga i början. Jag delade med mig precis allt jag gjorde för att bli lite modigare. Sen glömde jag bort din fråga där, det första du frågade. Ja, hur har resan varit i akvarellmåleriet de senaste åren? Resan har ju varit, jag tycker att det har varit en ganska rak väg. Jag har inte stött på så mycket motgångar. Jag har träffat fantastiskt trevliga kollegor och människor och kunder som gör att det är så mycket roligare att fortsätta skapa. Mm. Så att jag känner att, och sen har jag inte stressat mig fram på något vis, utan det här är ju någonting som jag gör mycket för mig själv, för att det här mår jag bra av. Och ändå så, jag känner att jag har kommit längre än vad jag någonsin trodde att jag skulle komma. Fastän jag ändå inte kan ens mäta mig med någon annan större känd konstnär. Men så att jag tycker resan och vägen har varit väldigt behaglig. Och, ja. En sak som jag har tyckt har varit så väldigt häftig att se, det är just exakt det som du berättade för någon minut sedan. Att du delar med dig av allt. Allt fick vara med. Och du, det var liksom inte, nu ska jag polera och be om ursäkt eller någonting sånt. Utan det var så opolerat och bara, här är jag. Det här är det jag gör. Vi får se hur det går. Nu provar jag det här. Och du har haft Instagram lives, vilket också är bara så här. Här sitter jag och målar björkar inför folk live. Det kan gå hur som helst. Och jag sitter och småpratar. Det kanske kommer in ett barn och ber om mellanmål eller vad som helst. Men det får vara så. Och att det har liksom gjort att det inte blir de här filtren och hindren. Utan jag har varit så imponerad över att du har varit så filterlös och bara kört ditt race. Och jag har ju sett hur effektivt det har varit. För det har fått dig att fortsätta och prova nya saker. Även nya saker som kanske, oj det här är jag inte bra på än. Men jag provade ändå. Och voilà, förr eller senare så är man bra på det. För att man har gett en ärlig chans och inte censurerat sig i förväg. Vill du berätta lite om hur det har varit för dig? Har det varit något du har gjort aktivt eller som du bara alltid har varit sedan du var barn? Vill du berätta lite om liksom, hur kommer det sig att du gör det på det sättet? Jag tror att vi alla kliver in i olika roller beroende på om man är mamma eller om man är en hustru. Eller man är, jag är ju tandhygienist också till exempel. Att jag tar på mig olika roller. Jag är en dotter till exempel. Och i det här fallet så har jag försökt skapa mig en kostym som är konstnären Kristina. Jag tror att det är så. Att man på något vis att... Men sen kommer ju den vanliga dassiga Kristina in som sätter sig på en Insta live. Och inser när jag har tryckt på knappen att oj, jag har, okay, jag har inte borstat tänderna, det ser de inte. Men trots att jag tar nyss. Jag har inte borstat håret. Jag har inte sminkat mig. Men nu sitter jag här. Ja, det är bara att köra. Liksom. Nu har jag tryckt på knappen. Och det är ju väldigt befriande att känna att ja, men ta mig för den jag är. Och det är kul att du har uppfattat det också. Mm. Att jag, det är så det är. Det är inte så jädra glamoröst alla gånger. Och det kan ju lite grann
tycka är skönt också att jag har satt den ribban till mig, så att jag inte sätter den där jättehöga ribban. Det till slut blir en belastning att driva sitt Instagramkonto, för det är ju ett jobb i sig. Och Facebook följer med lite grann på köpet, men också att det är roligt att fortsätta. Och trots att man är lite skabbig ibland. Så det är liksom... Då har jag fixat håret och sminka mig, bara en sån sak. Ja! Jag har en ibland-policy för mina TikTok-videor. Ibland sminkar, ibland inte. Ja, det är min policy. Överraskning. You never know what you're gonna get. Nej. Så då är det både att du på något vis trodde att du skulle skapa en kostym som var lite så, och sen så blev det inte så. Och då blev den ännu fria kostym som du kan slappna av ännu mer i, och så blev det bättre än om du hade planerat. Lite så. Mm. Ja, precis. Hej, jag hade ju en plan om att jag är den här kvinnan i svart, ungefär som Johnny Cash, Man in Black. Och lite är jag ju så, för jag bär svart nästan hela tiden, men när det kommer till utställningar eller intervjuer kanske, plötsligt så tar jag på mig kanske en ljusare eller färgglatt eller så. Bara för att då kommer jag fram lite mer. Men jag är ju den där. Jag vill ju vara den där som gömmer mig bakom. Men lik förbaskat slår hon sig ut. Så att, ja, det var det. Mm. Det är jätteroligt att ditt svar är ungefär, ja, min plan var motsatsen mot hur det blev. Precis. Underbart. Ja, och jag är lite nyfiken på, för att du jobbar i serier. Alltså du har till exempel den här origami-serien. Och du har också gjort en hel serie av målningar som är baserade på svartvita foton. Mm. Varför blir det ju serier? Liksom? Varför blir det inte bara en enstaka motiv som du provar på? Alltså, det där var faktiskt en riktigt intressant fråga. För jag har inte riktigt reflekterat så jättemycket över det själv. Uh-huh. Utan det är nog bara så att mitt huvud är så fullt av bilder och intryck och tankar. Och det är, på något vis när jag målar så har jag försökt bara sortera upp den här röran som är. Och så får jag en idé och då kommer det så himla mycket. Till exempel det här svartvita. Jag var inne i en låg period i höstas där jag kände att nu är jag ledsen. Nu mår jag dåligt. Alltså nu tycker jag att det här är jobbigt. Och det hade ingenting med konsten att göra, utan det var andra saker runt omkring. Men och då tog jag bara, skulle jag bara måla i svart, för svart och mörkt och så blir det några roliga gubbar och sådär i kostym. Alltså det blir liksom gamla foton som jag hittar. Ja, men det där fotot var ju lite kul. Ta bort lite bakgrund, alltså låna lite grann från internet så. Ta bort lite bakgrund. Vänder om så att jag kan göra det här till min egen, ändra ansiktet och sånt. Och så får de ju roliga namn och helt plötsligt så börjar jag bli glad igen, för att det här var ju jättekul. Så att det är lite så här att jag får en idé och sen blir jag så kär i den tanken så jag kan inte riktigt sluta, utan jag bara fortsätter. Sen kommer några så här trevande hostningar på slutet. Det kommer någon liten, ja, det kanske kommer någon extra svartvit bild där och där. Fast jag kommer en del färg emellan, då är jag liksom på sluttampen av den. Men det här är ju bara någonting som bara sker, så det är ingenting som är planerat. Men det var ju samma med origami. Där försökte jag ju vika origami. Jag vet inte om ni har försökt det, men alltså det handlar ju om att du får exakt, du får inte vika en halv millimeter fel, för då blir det fel i slutändan. Och jag var inte så duktig. Då insåg jag, men om jag målar dem istället. Ja, då hade du alla de här mallarna och vikningsgrejerna för alla dessa djur. Och tänkte jag, men då får jag väl göra det så då. Jag får måla. Och det blev ju mycket bättre. Mycket bättre kan jag säga. Och mycket lättare att göra av också. För plötsligt så kan den hänga, ramas in och hängas upp. Det är lite svårt. Vad ska man göra med den där fantastiska giraffen? Ja, precis. Ja, på bordet. Ja, blir den dammig inom... Ja, jag blev ju lite så här rädd. Tänk om någon vill ha en utställning med alla mina origami-målningar. Då måste jag ju vika några origami, alltså djur, bara för att det ska liksom hänga lite. Alltså jag ser ju allting framför mig. Så att då måste ju finnas origami-djur överallt. Nej, kände jag. Så att det där var lite vappa. Sen gjorde jag dem därför. Men det var också en del av mitt galna huvud. Kan vi fortsätta lite? För att nu har vi fått ta del lite grann av hur din inspiration funkar. Men
Det är ju så att du är en idéspruta. Och du hoppar och du dyker in i nya saker. Och det märks att det här är något som pågår i ditt liksom, undermedvetna. Säkert även en hel del när du tandhygienistar, går och handlar. Att det är liksom en ongoing process. En kreativ process att få inspiration. Att göda den inspirationen. Att hitta referensfoton. Du förstår vad jag håller på och fiskar efter. Kan du berätta lite? Får vi liksom... Ta en liten inblick av hur det kan se ut i ditt huvud och i praktiken med inspiration och att komma på nya idéer. Oh. Det är svårt att liksom ta in er i den världen. För det är ju ett... Alltså bara att vi har suttit här och pratat så tittar jag ut i min trädgård och så ser jag liksom några grenar där på trädet och så ser jag någon blomma där och så ser jag en fågel och så kommer en liten fluga. Och något. Allt det här samlas på något vis och blir en... Allt det här blir en bild till slut. Det är som att dyng, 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 dyng. Och sen är jag lite så att jag vill... Jag vet inte. De här bakom mig, de är ju inte så jättesuperdetaljerade. De är rätt bra. För där har jag inte haft ett referensfoto. Jag bara målar. Jag kan ta ett foto kanske på en... kolla en äng. Hur ser en äng ut? Ja, men det sticker upp lite i olika höjder och sånt här... blommorna och så, ja men jag vill ha målat den blomman, ja men då studerar jag den blomman, hur den ser ut i alla vinklar och vrår och sånt, och så målar jag en massa olika sådana blommor i olika höjder precis som det var innan och sen, men nu kommer jag in lite grann på hur jag bygger upp min bild egentligen, men man kan ju egentligen ta det så då och sen kommer ju nästa del, den där insekten som jag pratade om som flög här ute, ja men den måste ju med in, ja men då kanske jag studerar en humla eller någonting, hur ser den ut? Jag letar inte upp en hund, jag har faktiskt googlat för det är mycket enklare. Och de är lite flyktiga så att säga, så att de drar ju iväg. Så att jag, men det är sådana grejer. Inspiration finns ju överallt, som du sa, i en matbutik till och med. Man står och håller i ett äpple, eller någon sån här, man tittar, vad fick en vacker färg. Och titta, det ser ut som akvarell som har runnit, alltså ett rött äpple med gröna prickar på. Då blir min följdfråga, var det här någonting som du hade innan du började måla akvarell eller var det här något som hade du det här när du var liksom tecknade med när du var ung, har det funnits med dig alla år och blev det en boost när du väl började måla akvarell? Nej, det har alltid funnits med mig. Okay. Det har alltid funnits idéer liksom. När jag var liten så älskade jag att leka i dockskåp till exempel och älskade små figurer. Jag kommer till det sen, men och jag skapar, man skapar en liten värld av de här leksakerna eller små djuren man fantiserar om. Och till slut satt jag och målade dem. Och till exempel då, Beatrix Potter, den här barnboksförfattaren i England. Man gjorde någon sån här filmatisering, någon ballett av hennes böcker. Som visades när jag var liten, några dagar innan julafton, varje år. Och det här satt ju jag och tittade på och skissade. Och till slut fick jag akvarellpennor av mamma och pappa och satt jag och skissade med dem. Så till slut hade jag gjort hennes barnbok själv. Fast jag hade ingen aning om att hon hade gjort en bok. Det fanns med i början, men jag såg ju bara de här fantastiska djuren som sprang runt och dansade och musiken och det var läskigt och det var glatt och det var roligt och där satt jag liksom och försökte skapa de där små mössen med kläder och den där paddan som hoppade runt på de här de här bladen i dammen till exempel så att jag alltid hittat inspiration, jag har alltid haft även om jag inte har målat så har det funnits med mig hela tiden. Jag har fotograferat mycket, jag har bakat tårtor, jag fick jultårtor såklart. Alltså att man får ut det på något vis. Så att nej, akvarellen, det råkade bara bli så. Du är helt enkelt född med en blick, konstnärens blick, liksom direkt kan man säga. Men jag tror nog att, att man måste ha den blicken för att kunna skapa. För då är det antingen, då är det den här personen som säger, jag kan inte ens måla en streckgubbe. Ja, men då kanske det är den som inte ser. Medan sen har jag ju fått lära mig också. Jag har haft jättebra bildlärare i skolan. Och jag gick ingen estetisk utbildning utan det var vanligt högstadie och gymnasium.
där jag hade lärare som sa att om du fastnar i motivet så vänd på motivet och så målar du av bara formerna och färgerna du ser. Liksom den här, och bara att släppa den, det var jättehjälpsamt för mig. Att just kunna släppa motivet. Alltså, men så här ser en katt ut, tänkte jag, och så tänker många fortfarande. Att jag måste rita precis som en katt ser ut, men tänk om det inte ser ut så som min hjärna tycker att en katt ser ut. Precis. Ja. Så att, ja. Jag vet inte om det var så. Men typ. Och på tal, för du har nämnt lite i förbifarten att du är tandhygienist. Du har också barn. Och det händer väldigt mycket i ditt liv. Och du har verkligen prioriterat att få in konsten så mycket det bara går efter jobbet. Och bland dina barn. Och hur får du in det? Och hur ser det ut i praktiken en vanlig vecka? Hur ser det ut för dig i ditt konstnärsliv? Jag får ju säga så här. Mina barn är ganska stora. Jag har en dotter som är 11 och en son som snart blir 14. Så att de behöver inte mamma på samma vis längre. De kan gå och ta sig mellanmål själv. Och, de är självständiga. Till mångt och mycket. Men en vanlig arbetsvecka i mitt liv, det är ju att jag har en ledig dag från mitt hygienistjobb. Och sen har jag ju alla kvällar och jag har helger som jag målar. Så att jag är konstnär på deltid just nu. Jag skulle gärna gå ner lite till, men det är ju det här att man ska våga. Det är ju intäktsbortfallet då, eller hur man ser det. Det är klart, jag får ju mer tid för att måla. Men det är ju inte säkert att det säljer mer för det. Så att jag skulle nog säga att jag jobbar 30 timmar i veckan som tandhygienist. Och jag lägger nog lite mer än så som konstnär av min fritid. Skäljer jag den tiden också då. Sen fritid i övrigt, ja, men jag tycker väl om att vara ute i naturen. Kanske promenera. Jag har hållit på att springa väldigt mycket. Och sen tycker jag om att läsa böcker och sen räknar jag kanske inte in alla de timmarna man lägger på att faktiskt leta inspiration och planera sitt nästa projekt så att alltid tas vara på. Det blir inte så mycket dödtid. Det är väl den här timmen innan man ska sova, då slänger man på en Netflix rulle eller någonting och så slocknar man till den. Så ser min vardag ut. Det är fullt späckat. Men jag gör saker jag har gott av, får jag ju erkänna. Jag har lärt mig den hårda vägen att stressar man för mycket och återhämtningen inte finns. Vilket jag ser, konsten är ju min återhämtning i mångt och mycket. Då är det tufft att klara av vardagen. Men jag tycker att det funkar bra. Men när man får in det så pass effektivt som du gör, då kan man ju liksom inte ha de här ritualerna där man stänger in sig och säger nu finns inte jag på 2 dagar eller nu finns inte jag. Utan det är ju liksom det här att det kanske ändå finns en viss rörelse. Och klarar du av att vara kreativ även om det händer saker runt omkring dig i livet? Eller har du hittat rutiner för att få fokus? För det kan krävas ganska rejält mycket fokus i vissa lager, i vissa delar. Hur ser det liksom ut när du lägger upp det och, så att du faktiskt får något gjort med det fokuset som du har? Ibland skriver jag ju listor, till exempel. Det gjorde jag ju väldigt mycket i början för att planera själva måleriet. Nu händer det väldigt sällan, det är bara om jag målar väldigt stort. Så att jag får ju erkänna att det blir mycket att nu går jag ner och målar och så försvinner jag ut i min ateljé och så 5 minuter senare så kommer jag in, är du redan klar? Ja, nu väntar jag på att det ska torka. Yeah. Och så tar jag mig och sätter, det är väldigt mycket så under semestern, då sätter jag mig kanske med en bok eller någonting sånt där, eller går ut och slänger mig i poolen eller såsa runt liksom. Men det viktiga är ju att jag bara går dit och gör det här lilla korta. Så att jag tappar inte fokus. Jag har hela tiden, mitt huvud är hela tiden där borta i ateljén. Jag har stenkoll på vad som händer och sker.
Så att för mig är det bara att nu fick jag på det här laget, jag behöver vänta. Har jag fortfarande inspiration och känner att nu ska vi köra på det. Då tar jag min hårtork och så blåser jag torrt. Och så kör jag på nästa. Men det kommer till en punkt där jag känner att nu börjar bli frustrerad. Nu blir det för jobbigt. Nu måste jag liksom andas lite. Och då lämnar jag bara. Så att det är sällan som jag målar timme ut och timme in. För att det är ju som sagt, akvarellen behöver ju torka. Och de olika lagren kanske har maskeringsväska eller någonting också då som behöver torka. Och sen behöver jag tid att tänka på nästa steg. Så att det blir inte den... Har jag haft några dagar när jag kände att ja, men nu har jag jättemycket tid. Nu ska jag bara ägna mig åt måleriet. Så nog fasen ligger jag där med en bok eller gör någonting annat runt omkring. Men det gör ju också att jag får mer energi till när jag väl sitter där. Då kör jag. Mm. Det är många som säger att du är så otroligt produktiv, Kristina. Och det är jag faktiskt. Jag målar jättemycket. Nu har jag bestämt mig att nu har jag haft min stora utställning i Sunne. Och nu vill jag faktiskt ha en riktig semester. För det var ett tag sedan jag hade det. Så att nu målar jag bara kanske 5 minuter, 10 minuter per dag. Men det är bara för att hålla igång hjärnan lite grann. Hålla igång muskelminnet. Så att, ja. Men jag tror att det är det som gör att du också kan vara produktiv så mycket under så långa perioder. För du har hittat ett sätt att både vara produktiv och också ta effektiva pauser. Då blir det ju ett flow som är hållbart. Att nej, men det här är ett flow som jag kan leva i. Precis. Måla, pausa, chilla, ha det gött och måla, pausa, snacka lite med maken. Måla, pausa, ta ett oppifol. Alltså det liksom, då funkar det. Det kan rulla år efter år då för att du får ju den mikroåterhämtningen. Så att du är dig själv och tar vara på dig, det du vill och behöver samtidigt som du ger dig själv det kreativa fokuset och det utloppet som din kreativitet vill få ha i livet. Mm. Precis. Du kan göra en liten jingle hos mig på det där som du... Och så kan alla lyssna på den när de känner, nu vill jag ha lite Kristina inspiration här. Precis. Det låter så himla härligt. Det låter verkligen så här, wow, tänk att du har fått det att funka. Det har varit min dröm hela mitt liv att jag skulle bli konstnär. Jag minns när jag typ var så här, min farfar dog när jag var 6 år. Och jag kommer så väl ihåg hur han sa att när du blir stor och du blir konstig. Han visade ut när han låg på sjukhuset så hade han ju väggen tapetserad med mina målningar. Och han hade ju läkare, han skulle stå där inne och berömma de här tavlorna när jag var där. Det var ju liksom, det var ju det jag skulle bli. Och alla sa ju det, men sen kom man någonstans där i tonåren när allting liksom, man blir så påverkad av kompisar och känslolägen och sånt där. Och sen kommer kärleken också. Jag träffade min man när jag var 19. Så att då hade jag annat att tänka på. Och då blev det liksom inte att jag riktigt tog tag i det här. Utan det blev det här, ja, ska jag bli nu då? Ja, jobbar i affär och sen pluggar jag till tandhygienist. Vilket faktiskt är jätteroligt. Och där får jag faktiskt ut min kreativa sida också. Och där har jag ju också att jag har den här ventilen att jag kan... Där får jag ju prata med folk när jag är instängd i min ateljé. Där får jag faktiskt bara prata med mig själv. Så att, ja. Nej, men så det har nog funnits med hela tiden att jag ville bli konstnär. Och att jag ville... Att det var det som kunde vara min ventil. Men sen glömde jag bort det. Och sen hamnade jag i min utmattning. Och det var där som jag insåg att vad vill jag göra? Vad får mig att må bra? Och då tänkte jag på keramik, men det var lite besvärligt. Så då fick det bli akvarell. Och se på tusan, det funkar. Det är jättebra. Pusselbitarna föll på plats och bara, varsågod, kör! Och sen att man inte har den här stora... att man inte belastar sig själv med den här målbilden. Att jag ska bli Lurins liksom, största motstånd. Eller liksom att... Alltså största konkurrent eller vad ska man säga. Utan. Nej men alltså jag målar ju. Jag målar ju på ett helt annat sätt. Vi är ju helt olika. Så att. Och jag har inte den ambitionen. Utan jag vill bara tänka vad häftigt det vore. Kunna vara. Och kunna leva på sin. På det man
tycker är mest roligt i hela världen. Så att jag är på väg dit. Sen får vi väl ta den tid det tar. Jag gör väldigt långa utlägg om allting, märker jag. Inte alls. Det är jätteroligt att du pratar just om Lerin och motstånd och konkurrens. Because säger jag på engelska. Ja, det är bra. För det är faktiskt någonting som vi också har tänkt att fråga dig. Och det är ju så att Alexandra och jag har börjat se ett mönster. Att det finns, du bor ju i Värmland. Mm. Vilket ju faktiskt Lerin också gör. Mm. Och det är ni inte ensam om när det gäller konstnärer, men inte heller när det gäller akvarellkonstnärer. Det finns väldigt mycket, man ser väldigt många akvarellkonstnärer som bor i Värmland som är väldigt aktiva, och det känns som att det finns väldigt mycket gemenskap, väldigt mycket utbyten, att det känns som att det finns en slags kamratskap där. Och eftersom hela poängen med den här plattformen där vi träffas här på YouTube, det är ju att inspirera till mera möten och gemenskap och känsla av att vi är en community, så är vi lite nyfikna på hur ser det ut, och finns det några saker som vi andra som inte bor i Värmland kan ta med oss för att liksom skapa det i vår närhet, antingen rent fysiskt eller i vår internetnärvaro? Ja, precis som du säger och som du har noterat. Nu kan inte jag svara för andra ställen i Sverige, utan men jag kan ju lite grann ha upplevt att här i Värmland så är folk för det första väldigt kreativa. Det är mycket musik, kulturen är väldigt stor här. Det finns mycket av allt. Vi akvarellkonstnärer ska slå ihop mig med alla dessa fantastiska människor, men jag har inte mött en enda konstnär, vare sig det är akvarell eller någon annan typ av måleri, som inte är öppen och vill dela med sig. Som, jag tycker inte att jag märker av den här konkurrensen som jag kanske har hört av att andra kan känna av. Jag har aldrig överhuvudtaget märkt av här i Värmland. Utan jag tror att vi är lite duktiga på kanske hålla varandra under armarna och lyfta varandra. Och att nu har jag varit och besökt Mia Ärlegård, eller nu har jag besökt Lynn Hoffman. Alltså att man promotar varandra lite grann. Man lyfter varandra, man hjälper varandra, stöttar varandra. Till exempel så är det inga problem för mig att skicka. Jag skickade en fråga till exempel till en konstnär som har arbetat i många, många år mer än mig. När jag skulle starta upp mitt företag, kan du snälla bara hjälpa mig lite här, vilken väg ska jag gå? Och det var inga höga hästar, så att det här är ju, så jag vet inte om det är unikt för Värmland, för jag är inte själv från Värmland, jag har bott här i 26 år, men jag har ju alltid upplevt att värmlänningarna är så rent generellt, att man är hjälpsam, man är goda och glada och trevliga och så att det har aldrig varit svårt att bli en del av Värmland. Jag upplever ju att vi har en väldigt fin kontakt. Och träffar jag någon som kommer på mina utställningar som berättar att de målar, så då blir jag intresserad av dem. Hör av dig, vi kanske kan måla tillsammans, såna här grejer. För det skulle ju vara kul. Kunna ha liksom att vi träffas och målar. Och så kanske vi kan tänka och göra ett jättestort collage. Nu går min hjärna igång igen. Som ni märker. Nej, men alltså, tänk om vi alla gör stort collage där vi alla varit delaktiga, så har vi en stor utställning. Alltså, vilken grej. Ja, visst. Så att, i Värmland tycker jag att det är lätt att vara konstnär. Det är lätt att man känner sig inte hotad på något vis. Eller att någon är elak och försöker förstöra för. Utan här lyfter man. Så att din känsla där var rätt, tror jag. Anna. Du har ju en serie med glänsande insekter och du målar många glänsande bilar, och det är en fråga som dyker upp ganska ofta, hur man får till gläns. Vad är dina tips för att få till så att det verkligen ser ut som att en yta glänser? Ja, just det. Det handlar ju om kontraster. Alltså det handlar ju om att spara ljuset och tillföra mörker. Så i mitt fall när jag målar akvarell så eller det gör väl alla som målar akvarell, det är ju att man faktiskt sparar det pappersvita
Så behåller så mycket ljus som möjligt och börjar med de ljusa nyanserna och lägger på dem först. Och sen sakta men säkert så tillför man de mörka valörerna. Och när du har lagt på tillräckligt mycket mörkt mot när du har det ljusa, du får inte fega med mörkret. För när du lägger på det där sista laget med det mörka, det är först då du vet att okej, nu är jag klar, då poppar det. Då kommer ljuset. Mm. Så att du måste, alltså det räcker inte med att bara spara ljuset, och du måste moffa på med mycket mörker. Ah. Det är då det kommer. Så till exempel mina nyckelpigor är väl ganska tydliga. Ja, det är ju en sån grej. En nyckelpiga till exempel, där man ser glansen på skalet eller på skölden, om man ska säga. Och så kommer den där skuggan nedanför. Man måste liksom, det är skuggan som gör, tror jag. Mm. Att man vågar lägga på det där. För annars blir den platt. Och man har fulstadie hela vägen ända fram tills man kommer till det där. När man lagt på den sista mörka. Det är då den vaknar. Jag vet inte om ni kommer ihåg min, jag målade en röd traktor för några år sedan. Det var fruktansvärt, den var ju jättestor. Och den hade så mycket fulstadie, så tänkte jag dör. Det här ska ju vara min pièce de résistance som jag ska ha med mig på min utställning. Det kommer bara gå skogen. Men jag kämpade på och la på mer och mer mörker. Och till slut så boom kom den fram. Nu är jag skitnöjd. Det är nog fortfarande en av de bästa målningar jag har gjort. Och den sålde ju innan utställningen också. Så att den var mäktig. Den var riktigt bra. Och det var ju just det här att jag gav mig inte förrän ljuset mötte mörkret ordentligt. För det var då det poppade. Det var då det liksom kom fram. Så det är väl ett tips. Fega inte, för akvarell är ju väldigt blekt. Fega inte, lägg på fler lager. Eller se till att ha ganska mycket färg i. Alltså framförallt, välj en hög kvalitet på din färg. Om det är något man inte ska slarva med, så är det pappret såklart. Men sen också vilken färg du använder. Så att du har mycket, alltså pigment tätt. Mm. Om man vill måla så som jag gör och få det att poppa. Som sagt, sen kan man ju kanske vara, här är ju inte pigmentet. Det är ju utblandat, det är mest vatten där. Och det är skönt att måla så också, men vill man ha det där lite mer att det ska vara realistisk måleri, som jag tycker är väldigt fascinerande att ha hyperrealism nästan. Det är skitsvårt att få till i akvarell, så att det blir ju inte riktigt det. Men på avstånd kan det ju faktiskt se ut som ett foto. Då gäller det att se till att ha koll på hur mycket att mörkret möter ljuset. Att spara ljuset tillför mörker. Toppen, tack. Då har vi en sista fråga till dig. Och det är, hur tar man del av din konst och dina projekt? Var kan man följa dig, hitta dig? Jag delar ju, nu får jag säga i princip allt jag gör delar jag på Instagram. Och då följer du med över till Facebook. Så där finns jag. Där på Instagram får man se mycket mer videos. Och lite såna här snabba. Man kan se hur jag målar och sånt. Det ser man faktiskt inte så jättemycket på Facebook. Utan det är mer bilder där. Sen har jag ju mitt konst.se. Då är det konst.se/Kristina Duner. Där lägger jag upp allting som är till salu. Sen kan det ju ligga där ett tag att jag inte har lagt till något nytt, eller så tar jag bort för att jag har sålt och sådär. Så att just nu har jag inte uppdaterat sen i våras, så att nu är det dags att ta tag i det igen. Men där finns jag. Tanken har funnits på en hemsida, men det kräver också lite arbete, så just nu så känner jag att det är sånt som jag kanske inte riktigt kan, så då får det vara. Mm. Vi vet ju hur vi hittar dig i alla fall. Precis. Ja. Men super, tack för det här. Det har varit jättekul att få höra, för att jag har ju följt dig under de här senaste åren och varit så nyfiken på vad händer där inne? Och vad händer? Och nu har vi fått veta lite mer. Och just att det är en lekfull kreativitet som har funnits med dig hela tiden och som du äntligen får utlopp för på en regelbunden basis. Så vi får ta del av din konst.
Så stort tack, och också jättestort tack till alla som har tittat och följt med. För det är ju så himla kul när vi möts, och det är ju det vi har pratat om idag också. Att vi kan inspirera varandra, och att det är jätteskönt att känna att vi är faktiskt kollegor hela bunten. Och kan inspireras av varandra och inspirera varandra i våra egna projekt och vårt eget måleri. Så supertack till alla, och tack Alexandra och tack Kristina. Tack själv. Ja, och så får ni ha det jättekul och använda den här inspirationen på det sätt som funkar för dig i ditt liv. Och så ses vi i nästa samtal. Ha det gott. Hej. Hej då.